Kristoffer Blom heter jag. Jobbar på enheten för drift och underhåll, nät, fjärrvärme, fjärrkyla och gas. Det här är en väldigt bred arbetsplats där man kan få utvecklas och prova på väldigt mycket saker. Jag tycker det är väldigt viktigt att vara rak och intresserad. Det skapar ett öppet klimat där alla kan vara med och utvecklas. Så länge man är intresserad och visar framfötterna så kan man utvecklas hur mycket som helst. Då. På fritiden så tycker jag om att vara ute i naturen väldigt mycket. Fiska, cykla, vandra. Därför är det viktigt för mig att arbeta med miljöfrågor och hållbart samhälle. Så att även mina barn och deras barn och förhoppningsvis alla barn i framtiden ska kunna uppleva det. Jag har beredskap året runt, dygnet runt. Så vi har blivit ett väldigt sammansvetsat gäng som har roligt ihop och löser våra utmaningar.